är här. Vi vill tacka Lindex för att vi får vara här och alla får ha deras kläder och ja, bara vi är här. Hej på dig, Lena. Grattis till mig. Grattis till, nej men liksom, den engelska säsongen. Ja, herregud, varje avsnitt pratar engelska. Ja, och hon kan det. Hon kan få språk. Jag kan få språk. Vi firar ju din, din poddish. Tack. Ja. Ett år. Tjejen har tagit sig till Astoria med legender. Alltså den här veckan har bara bestått av legender. Legend. Alltså det är från ena dagen är det Jennifer Aniston och från andra dagen är det de här. Va? Och så lilla jag. Vad gör vi på Astoria då? Vi firar Lucas. Men vad är det händerna? Vi firar Lucas. Vi har börjat glömt det. Det är därför vi har. Jag visste, är det där du är här? Alltså jag visste, va? Är det där du är? Nej, men jag missade Lucas födelsedag. Så det här jag bjöd in till Lucas. Men vi har inte riktigt ringit så kommunicera. Nej. Och eftersom att Lovisa enligt pressen har förlorat sin personlighet. Så man sitter numera bara så här. Tack. Okej, men vad har vi på oss? Det är Sveriges stilikoner här. Vi har på oss, ska vi köra hela alltihop? Nej, jag vill bara se mest. Ja, så du så eller du, för, om det är dyrt så säg det. Alltså så där, jo det är. Eller jag vet inte. Ja. Ingen aning. Jacka, det är Max Mara. Ja. Oj, vi ställer oss. Skräddarsydd också. Sen har vi ett par thai från Olfo, vi kan varmt rekommendera. Varmt rekommendera. Jag kan inte rekommendera dem. Nej, okej, jag kan det. Ja. Boots från Paris, Texas. Mycket bra. Annie Jules. Reklam. Reklam. Hanna, vad har du på dig? Jättesexigt topp. Vilken bridge? Oh my god, I can't. Alltså, den var otrolig. Wow. Vilken bridge? Ja. Jag vet inte. Oj, det var lite stora. Levi's jeans. Wow. Otroligt. Och du? Svart t-shirt, make-visor. Jag fick en present från... Nej, men det är sjukt. Jag kör så. En vintage skinnjacka. Ja. Wow. Sallad här och lite sås på sidan på det här. Lite sås. Och jag kommer en topp från Sara. Och byxor i vattnet. Det är lite svårt att ha urringningen när man har gjort bröst. Men för det blir väldigt mycket så. Man ska visa det man har. Ja. Och har man inte så gör man det. Men jag kommer ihåg när jag hade mycket större bröst. Då var det lite mer dropp. Och rumpan har du gjort tidigare. Det är mig vad folk tror att jag har gjort mig röd. Men det ska sägas att jag bygger muskler som en galning. Och mest främst armar, framsida lår och rumpa. Så nej, jag har inte gjort mig röv. Jag har bara tränat. Här är Björn. Jag bara. Hej. Här är Oskar. Vi uppdaterar. Mami, det är bakisdag, det är söndag. Det hade så jävla kul igår när vi firade Savera. Hej! Bara godliga
som kommer idag. Visst. Välkommen. Ja men tack Christian. Var är morsan då? Är det här? Hej. Hej. Oj wow. Va? Hur mår du fina tjejen? Springa och krama henne. Nej, jag vill inte ha kram. Kom då. Oh my god. Theo sågade dem. Vadå sågade? Han sågade alltid mina fattiga riddare och pannkakor. Han har ju fått det från Norr. Ska vi sitta här? Ska vi sitta här bredvid? Libby, hur mår du då? Ja men nu, så är jag bakför. Men nu ska vi boka. Vet du vad jag gjorde igår? Jag dansade. När du låg och sov, då dansade jag. Lycka till! Tack, tack! Puss, puss och kram! Puss och kram, love you! Herregud. Hur fint. Jag tycker det är så fint. Alltså min mammas dröm har gått. Ja, kolla på färgen. Men det här är så gulligt så att jag på. Vad är det för liten kurragömma där? Ja men, och du vet inte vad hon ska göra. Kolla vad hon ska göra. Du ska veta ditt skicka. Nej, nu kommer inte in. Vadå? Kolla här. Under här, under trappen. Är det tomt? Där ska hon göra att krypa in på alla barn och barn. Alltså förstår du hur det ser ut? Man kan ligga typ chilla. Oh my god vad snyggt. Så hade ju vi på hos mor och morfar. Men jag har köpt. Mm, de är så fina. Passa igen. De här är verkligen så fina. Men gud alltså. Mamma. Hon är verkligen ett litet barn. För barn. Nu ska vi gå och kolla på Melina och Jakobs hus. De har köpt ett fucking hus på Lidingö. Alltså bredvid mor min. Oj vad fyrt. Från stand. Jag tycker också att det känns som att vi är två små barn. Jag vet, jag vet. Och vara lite så här. Alltså vi ska gå och titta på mitt hus. Ja, det är så jävla sjukt. Okej, vi går där bara så kommer jag tillbaks. Alltså mammas hus är så jävla fint. Det ser dock mycket större ut än vad det egentligen är. Och sen ska det... Jag tycker tvärtom. Jag tycker inte att man uppfattar hur stort det är när man står här. Nej, det är för sig sant. Och sen tror man att det finns en nedervåning ju. Ja. But it doesn't. Ja, ah, den är kul. Ja, den är kul. Så att det blir ingen rankning. Det nej. Men här är ju ändå bara egenskaper. Ja, absolut. Ja, det är bra. Bra idé. Det blir ju tusen men who's most likely to. Men ah, fast ja. Man måste hitta ett annat namn. Oh my. Vi har så vunnit årets program på Ria-galan. Grattis Bianca! För er, jag är jättenervös. För ni är inte bara absolut Sveriges liksom roligaste människor ever. Ni är också de som krökar mest. jag fattar inte att ni jobbar så mycket och festar så mycket. Men jag måste ju såklart tacka Kanal 5 för att ni tror på mig och låter mig få liksom leva mina drömmar. Och den här fucking jävla revolutionen. Och Ria-galan är en... Vad säger man att... Vad säger man att Ria-galan är? En gala i branschen. För branschen. Branschpris. Liksom branschpris. För alla som jobbar bakom... Som jobbar i produktionen. Och sen så finns det en kategori som är då årets program. Så det här är ju till... Nu kan inte jag filma för det är en massa hemligheter. Men det här priset är ju till alla dem. Här. Den här är till er. Nej. Men vilka sitter det just nu de fattar mina följare här? I juryn sitter liksom... TV-chefer eller TV... Nej, chefer. Oj! Men gudars. Men gud, vad är det här? Vänta, vi måste hämta... Ja, men ska jag... Åh, jävlar. Men... Oj, oj. Det här är bra för Fifi. Taxichaufförerna pratar om hur gullig och snäll du är. Va? Jo, det är så i Stockholm. Nej men gud. Det är jävla kvittor. Men det, men alltså, jag men jag känner omtyckt av taxichaufförer. Men jag får alltid bara höra att åh, jag har kört din mamma i 30 år. Så får jag också höra att de har liksom kört mig hela min barndom typ. Mm-hmm. Jag minns när du var liten. Ska du ta in någon taxichaufför? Oh my god. Det är kanske något sånt du ska göra med någon tjej, att det inte behöver vara någon kändis. Ja.
Och där var vi några veckor senare. Det är lite för många bollar i luften just nu. Och sen vi sågs, då har ju vi hunnit gå ut med nyheten om att vi kommer ut med en dokumentär. Och jag har inte döpt den, men den heter Imperiet Bianca. Välkommen in Bianca Ingrosso! Tanken var ju att vi liksom skulle jobba så här mycket och sen kommer allting bara landa och jag kommer liksom kunna ta ett steg bak när jag hamnar här. Men jag vet inte om jag kommer göra det. Det är väldigt få minuter av min dag som bara är till för mig. Är du lycklig? Den heter alltså Imperiet Bianca och då har vi haft ett kamerateam, alltså ett megaproduktionsbolag som brukar göra liksom stora filmer som ni ser på bio. Har liksom varit en fluga på väggen här under våra senaste 4 år med Kaja. Det är 5 avsnitt som kommer att släppa på HBO Max. Vilket datum är det nu igen? 11 maj, vi har premiär va? Ja, 11 maj. Man får följa mig, man får följa Vanessa, man får följa Lovisa, Micke och Jesper, mina partners Kaja. Hur det har varit liksom med hela resan med Kaja och våra tankar. Alltså jag vet inte vad jag ska ta vägen med den här serien, för att jag har typ aldrig gråtit så mycket som när jag kollade igenom alla 5 avsnitt. Och Emily, min koordinator, även Lukas syster, hon har ju liksom känt mig från och till i många år, men hon är ingen, Emily gråter ju inte. Nej. Hon är ingen känslosam person. Hon grät så mycket så att hon fick så här ta tid att hitta andningen igen. Och hon bara, nu fick jag lära känna dig på riktigt. Och då känner ändå hon mig via den här serien. Och vi blottar oss väldigt brutalt. Och det var, alltså jag är typ livrädd och nervös för att det här ska komma ut, men samtidigt så trygg och harmonisk att äntligen få visa att ni får ta del av en sida av mig som inte är klippt för att det ska vara roligt, kul, lättsamt och underhållande, utan det ska bara vara nära och äkta. Och det är det vad den här serien är. Den blev så mycket mer än vad jag trodde att den skulle bli, för det var så många år där som jag bara, vad kommer det här ens bli? Ni bara filmar och filmar och de rullade kameran typ så här 10 timmar en hel dag och jag bara, vad i helvete ska det bli av det här? Kommer det ens bli intressant? För jag vägrar släppa en dokumentär om den inte lämnar ett avtryck eller ett intryck på någon. Vem du än är som tittar på det här, om det är du är en affärsman eller en ensamstående mamma eller någon som vill starta ett bolag eller vad det nu kan vara, lider av psykisk ohälsa eller någonting, eller kanske har en helt skev syn på mig eller tycker om att följa mig, så ska man liksom ge ett intryck helt enkelt. Om det inte gör det, så sa jag att då lägger vi ner allting, även om vi har spelat in det. Men jag kan med gott samvete nu släppa den här dokumentären faktiskt och känna att så här har det verkligen varit på gott och ont senaste åren. Så det kommer att komma 11 maj på HBO Max. Kommer även att sändas på Kanal 5 och Discovery Plus. Så det är jättekul. Och nu blir det reklam. Så har jag släppt ett nytt märke. Det finns Kaja. Det finns Annie. Jag har investerat i Tinter. Som ni ser mattan där. Jag har investerat i Shimmy. Och senaste åren så har jag och Vanessa tillsammans med Viktor Appelqvist, som är en av grundarna till Dina Trikå, har nu tillsammans startat ett otroligt klädesmärke som heter Avora. Det här har varit en otrolig resa. Jag kan prata om det mer i en annan vlogg. Jag bär det inte nu. Nu bär jag, det här blir också reklam då, Gina. Men alltså det här har varit något av det roligaste jag gjort i hela mitt liv. Vi jobbar otroligt mycket på passform, kvalitet. Jag är nästan i chock över kvaliteten. Alla de kommande lanseringarna är magnifika. Men vi ska prata mer om det här i en annan vlogg, tänker jag. Det här släpps den 2 maj. Ni måste gå in på våran Instagram, Avora, och följa oss. Jag kan lägga upp lite bilder
här på lite av den första kollektionen. Och sen kommer våran identitet bara komma fram ännu tydligare med alla kollektioner som kommer att komma i våra kapselkollektioner. Jag är så stolt över Avora. Och det här är ju det roligaste jag vet att skapa. Så som artister som Benjamin till exempel. Hans olika album och singelsläpp. Släpper en liten ny nisch med olika liksom, typer av melodier. Och typer av genrer i låtar. Så är jag väldigt likadan med hur jag skapar nya märken. För jag älskar kläder. Jag älskar smink. Jag älskar accessoarer. Jag älskar smycken. Så att för mig är det inte konstigt att jag liksom startar nya varumärken. För att jag måste få skapa. Och jag älskar nystartade brands och jag älskar att ta tillfället i akt. Nu när jag är ung och driven och har massa kreativitet i min hjärna och jag inte liksom har settled down med giftermål och barn, utan jag vill bara, jag har liksom så mycket jag vill göra. Och jag har alltid tänkt, när jag ligger där på min dödsbädd, kommer jag ångra det här? Ja, det kommer jag inte göra. Då fucking gör jag det bara. Så det sista nu på min lista, det är en sak som jag också håller på med, ännu ett varumärke men som kommer ta tid, och artisteriet, men det gör jag ju lite på mitt egna sätt. Och min renovering drar ju igång snart. Här är lite hint av renderingar på min lägenhet, så det är jävligt kul. Det har verkligen tagit tid för att min familj har bott där och min bror flyttar ut nu om 2 veckor tror jag, och då får jag möjlighet att komma in och dra igång med renoveringen. Men jag tänker att vi bara ska komma vidare med några fler frågor. Och en fråga är, vad för lätt smink rekommenderar du inför sommaren? Och det här är helt sjukt, för det här var inte planerat att jag skulle ut med den här videon i samband med att vi börjar teasa om Kajas nästa produkt. Men nu blir det här också reklam. Idag börjar vi teasa om den absolut, Saga, no joke, bästa produkten vi någonsin har släppt. Alltså, nej men jag har inte ord för hur fucking bra den här jävla produkten är. För det är liksom... Vi båda har ju på det på vårt ansikte nu. Det är en basprodukt kan vi säga. Ja, och den är liksom... När du börjar använda den så kommer du inte ha en dålig sminkdag efter. Exakt så! Alltså det är liksom... Det är... För att produkterna på den här produkten lägger sig på ett helt sjukt sätt. Så att det går inte att få det fläckigt. Det går inte att få det torrt. Det går inte att få det... Alltså kakigt. Det är som att ansiktet liksom... ler. Mm. Alltså nej men det är, den är... Om det är en produkt du ska köpa från Kaja så är det den här produkten. Och om ni inte följer Kaja på Instagram så är det nu ni borde göra det. Om ni inte följer mig eller fucking Saga på Instagram så är det nu ni borde göra det. Men det här släpps imorgon, nyheten. Om ni tittar på den här videon söndag idag så släpps nyheten imorgon. För att det här är så jävla bra. Ja, men det är gåshud hur bra det är. Det är faktiskt gåshud. Ja. Jag kan lägga upp en bild på mig själv här som en liten hint. Jag kommer att släppa också en video med Vans när vi går igenom lite mer fulländat. Tänk liksom alla Kajas bästa produkter i en produkt. Ja. Och Kaja som varumärke i en produkt. Verkligen så. Ja, jag är så jävla stolt. Och jag sa det att fabriken till och med gör ju några av världens största varumärken inom smink. Till och med de sa att det här är en av våra absolut bästa produkter vi någonsin gjort. Favoritserie just nu. Just nu kollar inte jag på serier. Jag har precis kollat klart alla 17 säsonger av Grey's Anatomy. Men det är Grey's Anatomy, det är... Tog det liksom stopp där för mig, Bianca? Ja, det gjorde det. Min hjärna idag, hörni, är alla bolag på en och samma gång. Alla tv-program på en och samma gång. Alla önskemål jag vill i livet, i mitt privatliv på en och samma gång. Renovering, och det och lite kärleksliv på det. Och då är nästa fråga, var får du all energi ifrån till allting? Fattar inte hur du orkar med alla bolag, samarbeten och livet. Vad sjukt. Och vet ni vad, jag vet inte. Jag tror jag har lite ADHD möjligtvis. Alla i min familj är likadana, alla obviously är väldigt drivna, har många projekt igång samtidigt. Alla i min familj har ju liksom många olika arbeten, vi har inte bara ett yrke. Det är liksom så vi lever vårt liv. Jag tror att vi alla i grunden är väldigt lata. Men så utan alla våra, att vårt liv är ett fucking rullande liksom raket, berg-dalbana varje dag, så hade vi nog varit väldigt lata av oss. Så jag behöver det här, alltså mitt jobb är mitt driv. Alltså vi sa det idag, idag har vi jobbat jättehårt men knappt känns som att vi har jobbat. Nej. Och vissa dagar är skittuffa, och vissa dagar är inte det. Det är det entreprenörskap är. Det ena tar ju stryk på det andra olika dagar, så ena dagen så tar mitt arbetsliv stryk på mitt privatliv och tvärtom. Jag hade liksom inte velat ha det på något annat sätt. Jag kanske hade velat ha det att jag har några timmar i veckan som är lite mer som idag. När det har varit typ så här 2 saker som har varit i fokus. Annars så har jag kanske, eller vi, 8 arbetsroller. Med liksom flera 100 olika arbetskamrater som vill åt ens fulla
energi och närvarande varje dag. Så det är lite det att man känner sig otillräcklig och att jag aldrig hinner liksom bocka av mina punkter. Men jag pratade med Lovisa om det här, att jag tar inte heller, hon till exempel lägger ganska mycket, hon dränerar sig själv ganska mycket om hon inte hinner bocka av alla saker på sin lista. Och det kan även vara privata saker på sin lista. Och där är jag väldigt snäll mot mig själv, att jag inte lägger för mycket ändå press på mig själv. Har du någon gång upplevt utebliven mens? Ja, när jag har slutat äta i perioder, då upplever jag utebliven mens. Not good. Vad tycker du om att sminkmärken gör dupes till andra produkter? Det här skulle jag vilja försvara sminkbranschen så jävla mycket, för att jag vet hur det egentligen går till i sminkbranschen. Men jag vet inte om jag får. Många gånger så är det inte att sminkvarumärken, budgetvarumärken gör dupes på high-end brands, utan i alla fabriker i hela världen så är det antingen att ett företag, så som oss, säkert Kaja, som är startat av entreprenörer, skapar en produkt tillsammans med fabrikerna. I många fall runt om i världen, spelar ingen roll om det är inredning, smink, kläder, solglasögon, smycken, så är det fabrikerna som skapar en produkt. Därför vill bolagen göra sina produkter hos den fabriken, för att de är så himla duktiga på att göra det de är bäst på. Och sen säljer de ut det här till bolag som är skapat av entreprenörer, vilket är då varumärken. Beroende på hur mycket du köper in så hamnar du på en prioriteringslista. Det här stora varumärket som är känt världen över, de beställer in 2 miljoner av den här produkten. Då får de första tjing på att släppa den här produkten som fabriken har varit med och tagit fram. Många varumärken där ute till exempel som har en rimlig kvalitet till ett väldigt lågt pris, då har de väldigt ofta köpt in det från hyllan från fabriken. Vilket betyder att de har köpt in det att så här, det är en färdig paketering som fabriken har gjort, det är en färdig formula som fabriken har gjort, nyanserna har redan fabriken tagit fram. Man köper den rakt ifrån fabriken. Och där kan du hålla priserna nere så mycket. När du kommer in och vill göra någonting custom made, så som en logga i produkt, om till exempel vi skulle vilja ha Kaja inristat i läppstiftet, är mycket dyrare att ta fram. Eller om vi vill göra en helt egen paketering, mycket dyrare att ta fram än om man köper någonting färdigt ifrån fabriken. Och det gör alla varumärken. Men ju mer man köper in, desto snabbare kommer man på prioriteringslistan, att man får vara först och sälja det. Så ofta så kan det vara att den här dupen är egentligen exakt samma produkt, bara att det här varumärket fick datum 12 mars att släppa den. Det här varumärket som köper in lite mindre, eller bara fick presenterat produkten senare, får släppa den 12 juli. Och så här är det i varenda varumärken, i varenda butik du går in i. Oavsett om det är mat, inredning. Ibland är det inte bara entreprenörerna som är liksom ska ha varumärken som har kommit på produkterna, utan det är världen över så många i fabrikerna som kommer på produkterna, säljer ut det till varumärken som köper in det och antingen tweakar det eller bara säljer det rakt av. Och nu kommer jag ju bipa här, men till exempel gör så. Så vad jag tycker om det är att många gånger så vill ju ni till exempel ha dupes. Så att det är väl jättekul för er att ni kan köpa från ett budgetvarumärke, dupe från en produkt som görs high-end och är för dyrt. Och många gånger så är det inte en dupe, utan de var bara på en prioriteringslista och var tyvärr lite senare. Så det handlar om otur och tur. Vill du ha en kille eller vill du vänta med en relation? Jag hade absolut kunnat... Nej, men jag saknar närhet, det gör jag. Så jag känner mig redo för ett förhållande. Jag är ju en förhållande tjej, alltså jag är världens sämsta singel, för jag är ointresserad av absolut varenda jävla man där ute. Utveckla hur du mår helt ärligt. Känns som du mår så jäkla bra just nu. Och det där gör mig så glad, för att det värsta jag vet är när jag ser kommentarer om att så här, gud, vi fattar, du behöver inte försöka få oss att förstå att du mår bra. Jag skulle aldrig försöka er att förstå någonting eller fejka min lycka. När jag är en sån person, när jag är jätteledsen, då är jag jätteledsen. Och då är det inte att jag försöker få er att tycka synd om mig, då kan jag inte bara dämpa min personlighet där och då. Och när jag är jättelycklig, då är jag on a high, då dansar jag, då är jag skrikig, då är jag flamsig, då ler jag. Och på riktigt har jag aldrig varit så här lycklig hela mitt liv. Jag känner mig, även fast det är kaos runt omkring mig varje dag, så är min grund så himla trygg och harmonisk och lugn. Och jag har aldrig känt mig så här fri som jag gör just nu. Jag känner mig på riktigt fri. Och den, jag kan typ inte ens beskriva hur den känns. Den bara, jag bara är. Jag känner mig som en fågel som flyger. Och bara så här. Vart vill jag? Jag landar där. Okej. Okay. Alltså, jag mår så jäkla bra just nu. Jag känner mig så trygg i att jag är själv. Och singel. Och de människorna som är i mitt liv, de ska vara där just nu. Ingen är överflödig, ingen är jobbig. Jag är så
tacksam faktiskt över det. Att jag har projekt som liksom kräver mycket av mig. Men jag är ingen person som är jobbig och är där och kräver min energi. Och som jag inte vill ge till. Utan de som finns i mitt liv just nu är människor jag legit vill ha i mitt liv just nu. Och det är få förunnat faktiskt. Känner du dig stress över att närma dig 30 utan barn? Är 30 och känner sån stress? Nej. Alltså det livet vill mig väl. Jag har 3 ledord och det livet vill mig väl. Allting löser sig. Och ta det med en klackspark. Och your best accessory is your own smile. Det är liksom mina 4 så här, som jag alltid har med mig varje dag. Jag närmar mig 30 och det är menat. Allting som kommer till mig är menat. Jag oroar mig inte i onödan som jag sa i senaste vloggen. Varför ska jag stressa med någonting här när jag befinner mig här just nu? Just nu är jag så här, om det är menat att jag inte ens ska ha barn. Då får det vara så. Då är jag glad för det jag har just nu. Jag håller inte på att stressa med någonting. Sen självklart vill jag ha barn. Men jag är så här, om det är mina barn eller inte. Jag har massa barn runt omkring mig som jag kan ta hand om. Men nej, jag har ingen stress. Lever du just nu din dröm eller har du något mer du vill åstadkomma i livet? Ja, men jag har ju det där bolaget som jag håller på att jobba med. Som är en dröm. Som kommer att bli sann. Och artisteriet. Att jag märker att jag... Fan vad fett det hade varit att stå inför en... Att ha sin egna konsert. Liksom, som Benjamin hade på Lollapalooza förra sommaren. Men å andra sidan så lever jag ju det livet genom Benjamin. Och jag fick ju uppträda där på Allsång. Om jag säger så här, jag kommer att få ut det på mitt sätt lite. Jag ser liksom till att mina drömmar blir sanna. Och det är också någonting jag är väldigt tacksam för. Att jag skrev det till Emily på Kaja här förra veckan. Jag älskar dig för att du tror på mig själv så mycket att du pushar mig till att våga ta mig an mina drömmar. If you have great people around you, de tar fram det bästa ur dig. Och den turen har jag. När lägger du dig och när går du upp på morgonen? Ja, det här är knas. Jag går och lägger mig 1 på natten, jag går upp 6 varje morgon. Jag behöver max 5 timmar sen. Favoritparfym, det är faktiskt den här. Och det är våran beige parfym. Det var den som kom i den här boxen i vintras. Kommer ni ihåg den här boxen? Vi släppte parfymkit i somras med minisar. Den här parfymen då var ju limited. Och den kommer att komma. Och den har jag just nu i en sån här. Och känn hur går det. Men vadå, finns den? Nej, den finns inte. Men den kommer att komma i en stor size. Den. Nej, den finns inte. Men det är min favoritparfym just nu. Oj, det här luktade du. Jag vet! Det är den eller... Min favorit är den blå. Den blå? Ja, den här är skitfräsch. Den svarta på... Men La Nuit älskar jag. För den här blir jag känner mig sexy. Exakt. Alltså jag får confidence. Det där är min sexy. Alltså ja, när jag pratar om att så här, gumman, du fucking vågar. Nu gör det. För att du kan, du vill... Och du vågar. Det är den här. Och den här är, älskling, du är så söt och fräsch idag. Sätter du på dig typ en sån här klänning. Sen jag började ha den där har jag fått så jävla mycket komplimanger. Är det så? Ja. Men det är verkligen så. Och snälla, tro inte att jag tvingar mina tjejer att säga sånt här nu. För det är allt annat än. Det här är bästa ord. Nej, men hur mycket inte jag så här när det gäller typ smink och kläder och sånt där. Ja. Att jag bara, jo men det där andra varumärket har skitbra. Men jag är 100%. Alltså, ja, ja. Alltså, sen använder jag ju bara Kaja själv. Men jag skulle aldrig vara sån som bara, det är för, alltså. Nu. Det är så folk som tror att så här, mina sminktjejer bara får använda Kajas smink. Men det är då man uppfattar dig helt. Jag vet, men folk uppfattar mig så, vilket ger mig panik. Det är helt sjukt. Varför är det så mycket prat om sex och så vidare i din talkshow? Ja, men alltså det är för att jag... Otroligt, eller? Alltså jag har ju inga problem att prata sex och intima saker. När jag är nyfiken på någon, så här är det med mig. Att det första jag tänker på när jag ser en människa är... Hur hade du varit i sängen? Och så bildar jag en så här tråkig, galen, vild och så. Och så skapar jag en personlighet av den personen utifrån hur jag säger så. Så att för mig är det inte konstigt att det är en genuin fråga. Men jag kan förstå att det blir tröttsamt att det kommer i varje avsnitt. Men i varje avsnitt så träffar jag en ny person och då får jag en ny bild av hur den personen är i sängen. Men tro mig, jag kämpar med att inte ställa den frågan. Det är bara sån jag är. Jag är uppvuxen med en mamma som är så. Och alla i min, alltså i min uppväxt har ju varit väldigt teatraliska, kreativa liksom skådespelerskor. Som har gjort mycket farser. Och i fars så skämtar man om sex. Och det har varit högt i tak i min uppväxt. So that's just how I'm born and raised. Alltså intima sexscener är det folk i min uppväxt har jobbat med och drivit om och skrivit manus på och tränat repliker med, och man liksom kysser sina kollegor till vardags på jobbet, så att ni förstår ju att det här är inget konstigt för mig. Jag kan förstå att det stör, alltså lika mycket som sådana personer som är tvärt emot mig stör livet ur mig, alltså
ni kommer inte i närheten av mig, för ni förstör min energi. Lika mycket kan jag förstöra er energi, så jag förstår. Vi är bara väldigt motpolar till varandra. Hur tar du dig an all skit du får? I don't know. Jag är väldigt van. Som sagt, hela min uppväxt. Jag fick liksom ta hand om min pappa på grund av all skit han fick hela min uppväxt. Så jag vet inget annat. Och jag tänker att vi stoppar där, hörni. Än en gång, tack för att ni har tittat. Kul. Visst. Och nu ska jag börja bli bättre på att vlogga. Eller hur? Mm. Vill du det då? Ja, men jag älskar att titta på YouTube. Ja. Det är bara att jag inte har känt intresse för att dela med mig. Jag gör det på alla andra tv-program och kanaler. Det blir lite mycket ibland. Mm. Men jag tycker att du ska köra igång. Ja, ja, men det tycker jag. Och ni är ju mina, min family här. Faktiskt, följer man dem på YouTube, då är man ju en core fan. Sorry. Men det är mysigt med YouTube. Alltså, det blir mer intimt. Ja. Kommentera här under vad ni vill se. Men jag hade faktiskt velat göra mycket mer så här planerade videos till er. Typ ranka 10, mina 10 favoritrestauranger i Stockholm. När ska vi göra det? Jag glömde säga den största nyheten av alla. Jag ska bli faster. Nej men snälla. Alltså min storebror Oliver har träffat en tjej. Nej. Ryktet stämmer inte. Det var inte med Filippa Toremo. Min älskade bror Oliver har träffat världens snyggaste och vackraste Zoe. De ska få en liten bebis. Alltså det här är helt sjukt. Jag ska bli faster till en liten bebis. Så att jag tänker att jag tog upp kameran och filmade för min familjs skull. Och om jag får så kommer jag lägga in det klippet här nu. Så här såg det ut när jag fick reda på det 2 veckor innan. För han berättade för mig först. Men så här såg det ut när Oliver berättade för resterande av min familj. Att mamma ska bli farmor, Benjamin ska bli farbror, Theo ska bli farbror och jag ska bli faster. Jag har också presenter till er. Va? Oh. Vad är det här? Siagod. Det är typ Sia så här moster typ. Och så ska ni få barn. Och gud, jag visste det här. Nej. Ska du bli pappa? Du ska bli farbror. Jag ska bli faster. Du ska bli farmor. Ja. Ingen bror. Lägg dig i ingen. Jag drömde om det. Hur visste du det här? Därför att Oliver bara... Jag tror du frågar Oliver. Hur visste du det här? Alltså, vad tror du med din träd? Sio? Sia? Nej. Jaha. Jag tror att jag tänkte att det var ett skämt. Vi måste ju ta en bild med alla. Vänta. Vi måste samla mig. Vänta, jag ska bli farmor. Och min fullspädda. Fast det där är konstigt, för jag tycker du är mormor. Tycker du är farmor? Men gud, du kommer bli världens... Vänta, när ska ni föda? Augusti. Nej! Jag ska bli farmor. Är det en kille? Åh herregud, jag ska bli farmor. Jag ser det som en kille. Alltså, din förstfödda ska få barn. Det var inte det din spådde alltså. Va? Men jag drömde det här för typ en vecka sedan. Att så här, eller jag bara haft det i mitt mind att så här, för alla var så här, när ska ni få barn, så här, kommer ni få barn? Jag bara, den som kommer få barn först i åldern. Alltså jag vet att det här är 10 år. Ja. Oh, men gud, du kommer bli strålig. Nej, du kommer bli världens bästa pappa. Jag har inte fått en snack om det där igår. Sådär kommer det vara med pappa. Gud, du får... Oh,